Första nollan kom i helgen mot eh, Malbacken borta. Hur känns det? Eh, känns det otroligt skönt att nolla. Eh, dock är jag väl desto mindre, mindre nöjd med att vi inte gör något mål, vilket vi borde gjort i första halvlek speciellt. Så. Varför borde ni ha gjort ett mål i första halvlek just? Jag känner att vi hade en väldigt bra hög press. Vi vann bollen redan i backlinjen eh, och redan där skulle vi kunna skapa någonting eh, och vi, ja, jag tycker vi hade ett övertag där. I andra halvlek var det ju hemmalaget som tog över. Hur kom det sig? Eh, nej, men de märkte väl att vi la en otroligt hög press och då valde de inte att spela ut bollen från målvakt. Eh, valde att slå lite längre bollar. Eh, hade ett även bra inhopp eh, på deras kant och eh, hade mycket energi och var farlig. Men eh, ja, det var väl främsta anledningen. Du hade flyttat upp från backlinjen till yttermittfältare. Hur var det? det var kul, spännande. Eh, nej men jag har ju varit ganska offensiv som back eh, så det var lite kul att få en annan roll och inte ha hela planen framför sig och riktigt tog pressar det var roligt. Det jag. Kan det bli fler matcher från den här positionen? Eh, det är upp till Marcello, men det skulle vara kul. Men eh, vänsterbacken är min, min hemmaplan känns det lite som. Om du får betygsätta din egen insats då med 1 till 10, vad blir det då med motivering? Jag är jättekritisk. Eh, alltså spelmässigt så kanske jag inte var jättebra, men, men en bra kämpeinsats eh, med en dålig gräsplan. Så jag skulle sätta en, en, en sexa skulle jag nog säga. Eh, just för att eh, jag skulle kanske utmana att skapa lite chanser på egen hand lite mer. Vad tar ni med er från den här matchen till nästa? Eh, det defensiva jobbet skulle jag säga. Eh, som sagt, bra, bra kämparinsats. Vi höll nollan. Eh, det ska vi ta med oss. Och så gör vi mål mot AIK. Tack så mycket. Tack.